Då sa alla varmt välkomna till ytterligare ett avsnitt av SHL-magasinet med mig, Gracka och Oliver. Vi missade ju förra veckan. Stackars Oliver låg med lunginflammation. Nu har han fått kurera sig och vi är tillbaka. Och ja, det är ju, vad heter det, den sista omgången i hela SHL inför slutspelet imorgon då. Och ja, det gör ju lite mer intressant rent spelmässigt. Vissa lag har ju ingenting att spela för och vissa lag kanske vila spelare inför slutspel eller kval och så vidare. Så det gör det lite intressant och ja, vi går in med bra feeling helt enkelt. Ja, absolut. Ja, som sagt, har varit sängliggande ett tag nu, men på benen äntligen. Och nej, men det är som du säger, det känns bra inför den här veckan. Riktigt bra faktiskt. Och ja, som sagt, sträckstriderna ska avgöras. Några är ju redan avgjorda, som kvalet och även Ingemansland där Linköping HV. Men topp 6 blir intressant. Där står det lite mellan några lag. Så att, nej, men spännande torsdag att vänta. Vi inleder väl då med match 1. Lite av ett tungviktsmöte gemene lagen mellan Frölunda och sig mot Färjestad. Och vi ska Frölunda vara favoriter här. Absolut, men Färjestad är ett tufft gäng och de kommer med bra form, flera vinster i bagaget, och det känns verkligen som de börjar stunda upp inför slutspelet nu. Få tillbaka en hel del spelare och fler spelare antar jag på intåg inför slutspelet, och det kommer ju givetvis vara en enorm boost för Färjestad när de går in i slutspelet som reagerande SM-vinnare då. Hur ser du på den här matchen? Ja, men det är som du säger, Färjestad har ändå gjort det bra i ändå skymundan, måste jag säga. De kommer ju sluta trea i serien, fast de har haft enorma skadeproblem ganska länge. Och det känns inte som att de har gjort en så bra säsong, men ja, sluta trea är ju bra såklart. Ja, det är ju riktigt stabilt med tanke på deras skadeläge. Det har ju stundtals varit katastrofalt. Ja, precis. Och de blir ju en outsider i slutspelet lite grann. Jag håller väl Växjö och Skellefteå ändå som lite bättre. Men exakt. Ja, Frölunda har också gjort det väl helt okej. Det är ganska tajt där uppe. Jag har bara 6 poäng bakom Färjestad. Men det är ju ändå en floppsäsong, tycker man ju på något sätt. Men kom igång lite på slutet. 5-2 senast mot Oskarshamn. Och ja, man vill ju ta poäng här i Frölunda. Man kan både gå om Örebro som ligger ovanför. Och så vill man ju framförallt hålla undan både för Oskarshamn och Timrå då. För rent matematiskt kan man ju hamna utanför topp 6 om man skulle förlora och Timrå och Oskarshamn vinner, då man har sämre målskillnad än bägge då. Så Frölunda har ju betydligt mer att spela för än vad Färjestad har, för de kan ju varken komma uppåt eller neråt. Men på nivå har väl sett en hel gardering ändå, för att Färjestad vill ju förbereda sig för slutspel. Det är inte något att spara på där egentligen. Man vill ju spela ihop laget och ja, en bra avslutning säkert. Så att vi satt väl en hel gardering där, fast fördel Frölunda skulle jag säga. Ja, men absolut. Spelar man lite mindre system så kanske Frölunda kan vara en kompletterande spik. Absolut. Match 2 då, Linköping mot Leksand. Kanske inte den roligaste matchen att kolla under morgondagen. Ett Linköping som återigen missar slutspel, hamnar i ingenmansland och ja, måste vara en enorm besvikelse bland fansen om det, att gång på gång missa slutspelet. Och ja, det har inte sett bra ut under säsongen, men man lyckades undvika kval rätt komfortabelt. Men man har ju ingenting att spela för här, och det känns väl lite för Leksand som kanske också måste spela ihop sig lite inför slutspelet, kan jag tycka. Har ju gått lite tungt här på slutet, och det givna valet är väl ändå gå med kryss 2 här, anser vi i alla fall. Ja, precis. Båda vi har ju spelat. Jag spelar faktiskt fortfarande lite grann nu på låg nivå, men när man inte har något att spela för, löften har ju gått ur, det är svårt liksom. Leksand var ju egentligen oduglig mot Malmö igår tisdag då. Förlorade med 4-1, stängde in sig efter matchen, hade något långt möte. Sånt brukar faktiskt kunna tända till lite grann. Så att, jag tror att Leksand är klar för det, Leksand. Man har en del att spela för. Framförallt rankingen. Både Rögle och Luleå kan gå om. Så man kan ju sluta 10 egentligen. Vilket är betydligt sämre när man ska spela åttondelsfinal då.
Och ja, mot ett avhängt Linköping redan som inte har någonting att spela för, som du var inne på, så tycker jag att det är fördel Leksand. Men dålig form på bägge lagen och vi väljer väl att ta med krysset också för att vi har råd att göra det. Ja, men exakt. Så gör vi. Match 3 då. Skellefteå mot Örebro. Och ja, Skellefteå som kanske kommer lite med sämre form nu in till slutspelet. Men jag skulle tippa att de är fortsatt nedtränade och kommer vara helt annorlunda när slutspelet väl drar igång. Och Örebro, ingen lätt bortamatch mot Skellefteå alls. Och hur tänker du här? Nej, men det som du säger, Skellefteå är nog rätt rejält nedtränande. Man tränar ju väldigt hårt där uppe med Thompson heter han. Jag har faktiskt bott i Skellefteå ett år så jag har följt dem lite grann. De tränar nog extremt hårt just nu skulle jag tro. Och man kommer ju vara riktigt, riktigt bra i slutspelet. Det är väl SM-guldfavoriten. Jag vet inte, de och Växjö är svårt att sätta emellan. Man kan ju teoretiskt sett plocka hem serieserien om man har 9 mål bättre än Växjö och 3 poäng bakom. Men vi kommer till Växjö lite senare som vi tror vinner. Så jag tror att Skellefteå fortsatt nedtränade. Man ska ju vara favorit mot Örebro såklart. Men värdet ligger väl ändå att ta med krysset ändå. Örebro har inte jättemycket att spela för. Frölunda kan gå om dem. Men jag har svårt att se om man ska rubba Skellefteå på bortaplan. Men kryss kan man faktiskt kriga till sig. Är min take i alla fall. Ja, men vi plittar in krysset då ändå. Nåväl, match 4 då. Brynäs som går in i kvalet då, mot Malmö här tiden som kommer. Och ja, tungt för Brynäs. HV lyckades ju slå Skellefteå på hemmaplan igår, vilket säkrade deras SHL-kontrakt i princip. Det går fortfarande rent teoretiskt om typ HV släpper in 16 mål eller vad det är Ja, mot vi har Oskarshamn. skilt 16. Men ryktena går ju också att Brynäs måste vila, eller kommer vila en del spelare. Det var tydligen en del spelare som spelade på gränsen igår. Och de kommer vila inför kvalserien, vilket är rätt förståeligt. Och då, som ni ser här, jag tror Växjö har stått runt 2 gånger pengarna tidigare här. Men de har ju droppat som en sten mot N66 här och det säger väl en hel del. Växjö här är nog en bombspik, tycker både du och jag. Ja, det är väl omgångens bästa spik tycker bägge. Som du nämnde, Brynäs var inte bra igår mot Timrå när man förlorade med 4-0 var det väl. Och som sagt, några var tveksamma igår. Anton Rödin klev av efter värvningen. Nej, de förbereder sig på kval nu. Jag tror inte att de går för att ta in 16 mål på HV. Det tror jag inte man går för riktigt. Och det är kval för Brynäs. Jag tror att man förlora kvalet mot Malmö också. Men man börjar med att förlora mål mot Växjö, det är jag rätt säker på faktiskt. Så att tvåan lämnas alena. Såklart. Inte så mycket att diskutera om där. Match 5 då. Luleå mot Malmö. Ett Malmö som kommer med ruskig form. 5 raka vinster och som du sa innan vi spelade in det här avsnittet så borde ju nästan Malmö ses som favoriter i serien mot Brynäs. Tufft Malmö som troligtvis kommer vara väldigt fysiska i kvalserien och jag måste ändå hålla med dig där att jag anser att Malmö borde nog vara favoriter att hålla sig kvar i SHL. Det känns som att har varit införstådda på kval betydligt längre än vad Brynäs har varit. Rent mentalt, säkert fysiskt också. Så det är lite varning där för Brynäs att risken finns att man kan åka ur i år och det är väl inte jättekul för den för föreningen. Storförening här i Sverige. Så det är som det är. Men Malmö möter ju nu Luleå här i match 5 och ja, oddsen talar sitt och Luleå är stor favorit det här och ja, vi köper det nog fullt ut. Malmö lär ju knappast gå all in för det här inför kvalserien, skulle jag tveka. Kanske lämna några spelare kvar på hemmaplan. Det är en lång borta resa mot Luleå och vi enades väl om inför att vi singlar ettan här. Ja, precis. Ja, alla som är lite tveksamma till spel kommer ju inte spela såklart. Men det är som du säger, Malmö har. Det finns ett bra exempel från i fjol när Timrå mötte Djurgården i kval.
Då var ju Timrå klar för kval i typ ja, 10-15 matcher säkert. Och kunde förbereda sig på kvalet jämfört med Djurgården som inte kunde göra detsamma. Då. Och då var det 4-0 i matcher i Timrå. Så att det är en fördel att kunna ställa in sig på kval tidigt. Och kunna vila skavanker, kunna träna ner sig lite grann. Hitta formen som Malmö verkligen har gjort. Då. Och hoppas den inte kom för tidigt bara. Men ja, mot Luleå, som sagt, man vilar alla spelare som är lite tveksamma, är jag helt säker på. Man har ju blickarna längre bort än den där matchen och Luleå borta är ju extremt tufft liksom. Och även Luleå kan ju klättra och få hemmaplansfördel i åttondelsfinalen, så att, jag tror att man har ju en del att spela för och jag tycker att det är stor fördel för Luleå då. Och omgångens näst bästa spik tycker jag vi har i Norrbotten. Två stabila spikar. Match Ja, det 6 känns då. jävligt bra den här. Det känns riktigt bra kupong att arbeta med. Ja, men kul att du känner så. Förhoppningsvis så blir utfallet så. Vi har haft otroligt otur med de här förbannade powerplayen, om man säger så. Jag var ju Men prenumererad på sjuan då. ja, Kraft. vi måste ha varit de i Sverige som har suttit mest sjuor genom åren, skulle jag tippa. Ja. Match 6 då, gick Oskarshamn mot HV71. HV71 som hade glädje med att de höll sig kvar igår. Och man gläds verkligen med föreningen. Gjort ett enormt jobb. Varit nere i dystra, tyngre perioder då. HV nästan hela säsongen. Har ju haft en bra trupp, men inte riktigt fått till det. Men ja, man får ändå ge det till sportchefen. Kent Norberg, att han har gjort det riktigt bra till slut. Lyckades hålla kvar HV. Så cred till han och hela föreningen i sig också, givetvis. Men här har man väl tankarna inställt på något annat, skulle jag tippa. I en helt lönlös match mot Oskarshamn. Så lär man väl... Ja, det trodde jag väl att man söp igår, skulle jag tippa. Efter matchen. Firade att man var kvar. Jag tror inte... Rent mentalt tror jag HV är borta där och Oskarshamn vill nog bara preppa på bra inför slutspelet. Ja, alltså. Ja, visst, man spelar hockey. Igår så söp nog HV en del. Förmodligen träningsledigt idag skulle jag tänka mig. Oskarshamn har ju otroligt mycket att spela för. Alltså, de är på samma poäng som Timrå. Och man måste ju egentligen, alltså man måste ju ta en trea, eller man måste i alla fall ta poäng och helst en trea för att kunna vara säker. För det är en enorm skillnad att spela kvartsfinal direkt än att gå igenom åttondelen. Så Oskarshamn tror jag vinner den här matchen, men vi tar med krysset. Och sen är det kul för HV. Nubben som är från Sundsvall, han bor bara 150 meter upp här från mig. Och sen tog jag in Challe Berglund också som en riktigt nära vän till mig. Så två nära vänner lyckades klara och hålla HV kvar, så det var kul personligen. Men Oskarshamn har allt att spela för, HV ingenting. Så att, också en spik på komplett eller på småsystem, men vi tar med krysset ändå för att vi har para över, om man säger så. Jag ser över så. Nej, men rent spontant också. HV blir nog med ett lag att räkna med rejält nästa säsong. Om de får ihop det från början. För de har ju gått riktigt bra här efter jul. Ja, exakt. De har haft mycket spelare in och ut och nu det är många som kommer vara kvar som jag fattar det. Och, de kommer att bli absolut ett lag för topp 6 nästa år, det är jag helt säker på. Om man bara får till det med truppen och sånt där. Spännande. Match 7 då. Rögle BK mot Timrå och ja, en klurig match här på förhand kan man tycka. Rögle väldigt hårt streckade här på powerplay. Vi spelar in tidigt här onsdag. Så, men rent oddsmässigt rätt jämnt här mellan ettan och tvåan. Jag kan tycka tvåan är lite för låg för min smak på Timrå-sidan dock. Ja, exakt. Timrå gjorde en bra match igår. Riktigt bra match mot Brynäs. Och, ja, man måste ju vinna då för att gå till kvartsfinal direkt. Och det är ju det hela bygden vill och alla spelare siktar på det. Man har inget att riskera bakåt. Ingen kan komma ikapp liksom. Så att, det blir nog all in från Timrås sida, skulle jag tro. Jag är rätt säker. Och Rögle, ja, man har också en del att spela för. Kan komma både
10, alltså 10 och 9 är det jättestor skillnad då. Och man tappar hemmaplansfördelen i vilket fall. Men går man om Leksand så får man hemmaplansfördel i åttondelen. Så de spelar nog för det. Så väldigt öppen match. Två lag som vill vinna och inte har så mycket att förlora. Ja, men vi är hela den här tycker jag. Ja, och det kommer vi sitta ihop lite med head to head där som vi också kommer hela mellan. Ja, väldigt svår head to head där kan jag tycka. Ja, de bästa offensiva spelarna i vardera lag. Dahlén, en ass igår, ingen kasse, men han vet vart målet sitter och han om någon ville verkligen gå direkt till kvartsfinal. Så att han är nog het och Tambellini är väl en av SHLs absolut bästa spelare, framförallt offensivt. Så att öppen head to head och känns ju givet och helgardera både match 7 och match 8. Vi gör så, och det här systemet kommer vi lämna in X5 imorgon då. Om ni vill vara med så är det bara att följa nedanför videon, eller så går ni in på Spela Tillsammans på Svenska Spel och söker på ICA Tierp Supermaxi så hittar ni oss. Och det är Oliver som råddar i systemet. Det heter Oliver och Grackas Onstream system. Både du och jag har köpt en varsin andel. Så vi är spända till morgondagen. Absolut. Nog om det. Det är väl allt för idag. Och vi får väl återkomma nästa vecka då, när slutspelet börjar komma igång. Kanske en Ja. video. Vi kanske gör en video om slutspelet. Vi får se. Ja, det blir nog lite. Vi kanske går igenom lite åttondelsfinal och grejer. Jag vet inte hur powerplay kommer se ut riktigt. Ja. Ja, vi kommer på något. Vi kommer vara med i rutan i alla fall. Så att, ja, vi ses nästa vecka och så jobbar vi in säsongens sista åtta då. Sista och första för oss. Ja, tack för oss och välkomna tillbaka. Ha en fortsatt trevlig vecka, ni som kollar. Hej Ja, då! hej.